Hej allihopa, idag ska vi pranka min bästa kompis Valle. Men ligga i sånt här äckligt. Det där. Med sånt mjölk. Ja, men nu kör vi. Sax. Måste spilla upp den. I mig. Dumma där. Ja, så. Då kör vi. Lite sånt. Och stänger jag. Och sen lite sånt här. Det gillar man inte. Då drar av. Och sen lite mjölk också. Bla. Jo, fett äckligt. Så. Valle! Jag har gjort en drink till dig. Men den står där. Ja. Det var det här i. Sånt härnt. Och sånt härnt. Och mjölk. Vad skojar du med mig? Like och prenumerera. Det där. Åh, vill du